1253. Vid produktionen av x böcker är det genomsnittliga kostnader g av x kronor per bok. Där g av x, skriver vi, g av x är lika med 9000 genom x. Där är 40, där är x genom 30. Så, hur många böcker tillverkas om den genomsnittliga kostnaden är 96 kronor? Så g av x blev 96. Vi skulle leta efter x då. Hur många böcker tillverkas? Så, då har vi 96 är lika med 9000 genom x. Addera med 40. Addera med x genom 30. Så jag kan bara flytta 40 där på vänster led. Genom att subtrahera båda led med 40. Så har jag 56. Är lika med 9000 genom x. Addera med x genom 30. Och min MGN är 30x. Det är min MGN. Så jag multiplicerar vänster led och höger led med 30x. Så har jag 56. Multiplicerar med 30x. Är lika med 30x. Multiplicerar med 9000. Genom x. Addera med 30x. Multiplicerar med x. Genom 30. 0. För vi 18. 1680x. Hoppas jag. Är lika med. Den här blir 1. Så har jag 27. Med 4 nollor. 270 000. Därmed den blir 1, x upphöjt till 2. 56 gånger 30 vill jag testa, vill jag titta om det är sant. 1680. Och sen 9 gånger 3 är 27 med 4 nollor. Okej. Okay. Då har vi den då. Sen vi subtraherar båda led med 1680x. 1680x. Så har den här är 0 nu. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar jag med 1680x. Addera med 270 000. Är lika med 0. Så har vi PQ-formen. Har vi negativ. Negativ 1680. Genom 2. Därmed sutra här med. Men vi är bara intresserade med positiva tal just nu. Värde. Negativ. Genom 2. I parentes i kvadrat. Sutra här med 270 000. Det känns inte så att det skulle lyckas den här. Dividera med 2. Så har jag 840. Adderar med. Det här blir 840. Jag struntar i minus just nu. Nej, kanske inte. Där. Så 840 i kvadrat. 705. Aha, okej. Okay. 705 000. 600. Så tar jag med 270 000. Så subtraherar vi med 270 000. Så får jag 840. Därmed subtraherar med 435 600. Och blir det roten ur av vårt svar. Så blir det 660. Så vi är 840. Därmed subtraherar med 660. Så vi har två värde. X sub 1 är 840. Subtraherar med 660. 180.
stycken veckor, except 2, har vi 840 och därmed 660. 1500 veckor. Som ni har sett nu är det undergradsfunktion, ekvation här, det vill säga det finns 2 värde. Att det blir 96. Producerar man 180 stycken böcker, så får du genomsnitt 96. Eller producerar du 1500 så får du också 96. Så det beror på efterfrågan kanske. Om efterfrågan av böcker är mycket så kanske det är bättre att producera mer. Du har samma sak ändå, så om du säljer så har du mer inkomst. Därför du har producerat mer böcker i samma kostnad.